ju vanvettigt kunnig och intresserad av fåglarna. Själva verket är fåglarna utgör dem en... De och deras värld utgör en överlevnadsstrategi för honom. Han flyr till fåglarna för att slippa människorna, odlingen, den typen av kultur. I samtal med Thomas om den här boken så förstod jag att Thomas visste en del om fåglar. Det var en sorts upprinnelse till den här boken. Och för att ni ska förstå vad det här är för en sorts bok, det är alltså inte en roman, men för att ni ska förstå vad det är för sorts bok, vad den har för karaktär, så har jag bett att Thomas ska börja med att läsa ur den. Ett av avsnitten. Det är en sorts fågeldagbok, och sen så får du introducera vilket datum den här texten som du ska läsa. 28 april. Smittande vårvärme när solgångsvinden lagt sig och jag tar bilen till Lovö. Väljer som vanligt omvägen runt kyrkan där Eva Renéus, min barndoms stjärna och värme, ligger begravd. Kör sedan Rörbyvägen norrut så sakta jag kan genom det gamla jordbrukslandskapet och svänger ner mot Koviken för att titta till ljusboet på Hässelbyholmen. Parkerar vid bommen under hänggranarna och kliver ut i en bedövande tystnad. 20 minuter från stan och 100 år tillbaka i tiden. Nästan vindstilla och inte ett motorljud. Några talgoxar och bofinkar. En rödhake inåt skogen och taltrasten i sitt esse högt upp i aldungen. Styvmorsviolernas färgfest i den sydvästvända slänten. Och en övervintrad sorgmantel fladdrande som en dröm kring jättepilens blommande krona. Redan innan jag hunnit ner till stranden fylls jag av återseendets lilla lycka. Liv och rörelse i fiskljusens bo. Men när jag väl fått upp tuben på sitt stativ blir jag snart varse att allt inte står rätt till. Fågeln som lever och rör sig har morotsfärgad näbb, blekbrunt huvud och lång hals. Och är alldeles uppenbart en grågås. Nog för att den gillar vatten och brukar dras till öar när det blir dags att ligga på ägg, men högst uppe i toppen av en fura. Och den stackars ljusen, som rest ända från Västafrikas floden till sitt kära risbo i Mälaren, vet väl inte vad han ska ta sig till. Visslar lite misslynt när han slår sina lovar kring holmen med det väldiga boet. Svävar iväg ut mot Lambarfjärden, men är snart tillbaka igen. Tar ett par tag med de långa kupade vingarna och kastar en blick ner mot sjön. Men verkar inte vara upplagd för fiskafängen. Närmar sig holmen på nytt och slår till i talltoppen 10 meter bort från det förlorade hemmet. Det där har jag byggt. Knäckt tjocka grenar och släpat upp. Förfinat med pinnar och ris där det behövts. Bättrat på år efter år. Ska nu hela Sverigeresan ha varit förgäves? Blir det inga ungar att fiska åt och försöka få på vingarna framåt sensommaren? Kommer ens honan att stanna om boet redan är taget i besittning? Och hur gåsen, som ju sägs vara dum men lär ha ovanligt stor hjärna, har tänkt sig att ungarna, borymmare som de är med spring i benen, ska ta sig ner från grenen till fasta marken, hade man bra hjärna velat få reda på. Jättebra tolkning. Det här stycket innehåller nästan allting som boken innehåller. Det innehåller ornitologi. Är det en ornitologisk sensation att se en grågås ta över ett fiskhus i bon? Närmast. Närmast. Men jag konsulterade då en av de finaste inrättningarna vi har i Sverige, nämligen jourhavande biolog på Naturhistoriska riksmuseet. Finns en sån tjänst? Ja. Jourhavande biolog. Finns präster och... Dit ringer alla ängsliga blomstervänner och fågelvänner och säger. Ja. Så jag konsulterade den instansen och fick klart för mig att det finns belagt på andra håll att grågåsen kan häcka i fiskljusens bo. Sen är det väl oklart som sagt hur ungarna kommer därifrån, för att som borymmare så ger man sig ut innan man är flygfärdig. Det är det ordet borymmare? Ja, man börjar söka föda på egen hand som liten fågelunge. Borymmare, men fint. Får jag avbryta? Jag såg ett tv-program där gässen bygger på klippor i något land. Och sen får ungarna kastas ut bäst de vill.
Så det finns någon slags instinkt i dem att göra så. Just det, sillgrisslor till exempel, de är gjorda för att överleva det. Men bland grågässen är det ovanligt. Och sen vet man ju inte om fiskljusen möjligen hjälpte ungarna ner. Om det var en så storsint rovfågel. Det var det ornitologiska. Sen har du en sorts betraktelse. Beskrivningar, noggranna beskrivningar av naturen. Och vad är det för genre det här är? Det är inte ornitologi. Det är heller inte skönlitteratur betydelsen att det är fiktion. Vad är det här för genre? Ja, jag tycker ju det är fint att inte genrebeteckna så mycket utan att texten får ligga öppen för betraktaren. Men nu när du avkräver mig en genrebeteckning så säger jag att det är fågelprosa. Vad är det? Det är lite eget. Ja, det är ett eget påfugl. Jag vet inte om det finns här i katalogiseringssystemet. Annars får ni tänka på det. Klassificering, fågelprosa. Nej, men det är ju... En prosatext som personliga betraktelser över fåglarna som mitt lik kan man säga. På prosa, alltså inte på vers. Men det är viktigt att det är fåglarna och dig. Du tittar på fåglarna och du tittar på dig själv. Då måste jag fråga, vad är du för sorts fågelskådare egentligen? För du är en sorts fågelskådare. Men vilken sort? En väldigt ovanlig sort tror jag. Notoriskt morgontrött till exempel. Bara det exkluderar mig egentligen från fågelskådarnas skara. De ska upp tidigt på morgonen. Fåglarna är ju som mest aktiva runt gryningen, ja. Hur det... kompenserar du det? Genom att till exempel intressera mig för nattsångarna då. Det låter som en lite enkel lösning av problemet. Ja, faktum är att det nog var de omständigheterna som gjorde att jag fick upp ögonen för just nattsångarna i Hjälstaviken. Där vi har varit tillsammans för övrigt ett par, tre år och... lyssnat inte minst. Det är ju många tropiska sångare som kommer hit sent på våren. Kärrsångare och rörsångare och flodsångare och sävsångare och så. Och de sjunger så mest intensivt på natten. De är nämligen så oansenliga i sin fjäderdräkt så att de måste imponera på annat sätt än genom att vara vackra. Och då har väl Darwin tänkt ut det så att deras sångförmåga kommer bäst i sin rätt när det är tyst i övrigt. Så de sjunger på natten och lockar till sig honor och hävdar revir. Men sen i övrigt är jag ju heller ingen typisk skådare genom det att jag inte kan så mycket om fåglarna som jag kanske vill ge sken av. Man kan ju läsa på när behov uppstår. Och jag har heller ingen aning om hur många arter jag har sett eller sådär, så att jag... Många är ju så här kryssare, de som är intresserade på riktigt. Och att man kryssar, man har en lång artlista och så kryssar man för dem man har sett. Så. Och nu är ju den i Sverige som har sett flest arter uppe i nästan 480 såg jag. Ni vet, så sent som på 80-talet så var det ju 300-klubben. Hade man sett 300 arter då tillhörde man 300-klubben. Men nu... har tekniken gett större möjligheter att larma folk i god tid och sådär så att man kan åka ner till Falsterbo och ställa upp. För det här, kryssarna är en liten sekt. Det är de som har larm. Ja, de skulle nog inte gilla att man beskrev dem så. Men, och så piper i fickan och då spelar det ingen roll om man gifter sig eller om man fyller 50 år. Mm. Utan då åker man och ställer sig med ett gäng andra i sekten med tubkikare och ser den där. Som du skriver någonstans, den där längst. Den där felflugna fågeln. Felflugna rariteten, ja. Det är ju det det handlar om ofta. En stackars pippi som har råkat flyga fel och blir föremål för en sån enorm uppståndelse. Nej, men alla har sina intressen. En del samlar på frimärken och andra på fågelarter och så. Och det är inget ont i det för att det föder ju kunskap också om fåglarnas liv och beteende. Och fåglarna ändrar ju också sina beteenden efter klimatförändringar och så. Men för min del så lyckas jag inte, jag går inte igång helt enkelt på de där felflugna rariteterna. Jag är lite för osocial också för att stå med 50 andra och jämföra tubkikare. Jag trivs inte heller i fågeltorn egentligen, jag tycker det blir för, utan jag är ju en sån där, inte romantisk men dock drömmare kanske som helst går på egen hand i skogen. Än en kikare. Och de mötena,
Det är de som betyder något. Möten på egen hand i skogen med kanske ganska alldagliga arter. I ett speciellt ljus. Lovö nämnde jag här, det har jag varit ganska mycket. Och minns till exempel en utfärgad gulsparvshanne. Ganska alldaglig fågel. Som satt i en naken björk i det sista kvällsljuset. Det är Linnés fågelintresse hade ju mycket med skönhet att göra. Och det är någonting med det alltså. För mig blir det en lika stark upplevelse som att se en vacker oljeboll. Vi kommer tillbaka till det där, för, till Linné och till skönheten. Men jag fortsätter med den här texten. Innehöll den så mycket? Ja, jag har lärt mig av min gamla franskröken. Explication du text. Vi håller oss i det. När du ser den här ljusen, du beskriver den, du ger den känslor, den är lite förnärmad, den liksom undrar vad det är som har hänt, har åkt hit förgäves. Är det här någonting som du skriver långt efteråt, eller är det här ett intryck, en reflektion som du gör i ögonblicket? Och hur gör du det i så fall? Ganska mycket ögonblickligen faktiskt. När jag går i skog och mark så kan jag inte bara gå och titta ut i tomma luften. Jag är för rastlös för det här. Jag måste liksom... Jag får så mycket intryck, jag måste göra någonting med dem. Så att jag antecknar alltid de omedelbara intrycken. Syn och hörsel och även känslor och livet för mig ibland. Och det är mitt sätt att förhålla mig till naturen. En del kan ta upp ett lönnlöv så här i oktober och känna på det och kanske smeka det mot kinden och så. Men min kärleksförklaring till lönnlövet består i att beskriva det så detaljerat jag kan. Och det gör det omedelbart, så att de där anteckningsböckerna innehåller liksom färdiga formuleringar som sen kan flytta in i den där boken. Men sen kan det vara så när man sitter och skriver att i det här fallet så tyckte jag ju så synd om fiskljusen då. Det är ju konstigt för att grågåsen har ju också rätt att välja, men vad är det fiskljusen som hade byggt boet för många liksom kommande års användning? Jag tyckte så synd om fiskljusen som har flugit hit från Nigeria då och ser att huset är barrikaderat. Vad gör en fiskljus då? Bygger de ett nytt? Tveksamt alltså. Vad som inte framgår av texten var att jag åkte dit igen några veckor senare och då var faktiskt ordningen återställd. Och hur det har gått till vet jag inte riktigt. Men när jag satt och skrev det här, då tyckte jag så synd om ljuset, så att här går jag till och med in i fiskljusen. Så liksom, det där har jag byggt. Det är jag som har släpat upp alla grenar. Vad har ni för rätt då? Så det är ju ett sätt också att leva sig in i fåglarna. Är det så att du liksom, när du är ute i skogen och tittar, du är alltid författare också. Du kan inte bara vara en trött småbarnspappa eller vem som helst som behöver sträcka på benen, utan du är författare hela tiden. Tyvärr är det nog så, ja. Vilket inte uppskattas av alla de närmaste. Då reagerar barnen direkt så fort han drar upp anteckningsboken, om nu är igång igen. Ja, men det, plötsligt har de gått iväg längs stranden och hittat någon vacker sten. Då står jag och tittar åt andra hållet, så det är någon skärfläcka på andra sidan udden liksom. Så att å andra sidan så har det ju fördelar med sig att döttrarna kommer ut till fåglarna och i naturen och kan få syn på stenar och blad och så. Lyssnar de på det? Förvånansvärt lite tycker jag. Faktiskt. De är rätt små än så länge ska vi säga, så att de måste inte lyssna. Om några år så måste de börja lyssna. Vi fortsätter med texten. Den är skriven, det är ett intryck från Lovön. Lovön, där finns ett av dina favoritlandskap. Varför är du så förtjust i det landskapet som finns på Lovön? Ja, det var ju så att när jag skrev Korparna så det som utlöste den här boken var egentligen det att jag i 30-årsåldern började fundera allt mer intensivt på vad det var jag längtade så starkt bort ifrån som barn. Jag kände ju när jag var 10 år att jag var född på fel plats på jorden, på ett litet lantbruk i södra Småland, och längtade alltid bort. Och det var inte alls så eländigt i min uppväxt som i den här boken, men längtan bort var väldigt stark. Och i 30-årsåldern så började jag tänka att jag kanske skulle försöka göra något med de här funderingarna. Och så började jag skriva små fragment till Korparna. Och då kände jag att jag kom liksom inte ihåg riktigt hur det såg ut eller så där, i den miljön. Så någon gång åkte jag ner till den här platsen i södra Småland där jag faktiskt växte upp. Och min familj hade lämnat för decennier sedan den här gården. Och då märkte jag att det hände ju inte ett
det hände ju ingenting. Det var ju stendött runt om där. Tyst och stilla och dött. Och det hände inte dig heller? Nej, nej, mer än en sorts sorg kanske. Över något förgånget. Men om jag ändå ville skriva en roman som utspelar sig i den miljön, så var jag ute och åkte, och så åkte jag ut på Ekerö och på Lovön. Och märkte då att jag fick mitt lystmäte där, alltså, så att ja, det som hände ute, det är ju ett gammalt odlingslandskap med jättegamla anor, alltså från, jag vet inte, medeltiden kanske. Och lite kuperat och lite gamla skogar och vatten och riktigt jordbruk alltså, som drivs fortfarande. Så där har jag samlat mycket intryck, eller kunnat gå in i pojkens vardag. Genom att själv sitta i ett litet odlingsröse på Lovön och titta ut över åkrarna. Så kom liksom gamla minnen upp genom intrycken jag fick där. Och sen så fortsatte jag att dras dit när mitt fågelintresse väcktes till liv allt mer. Jag visste ju inget om fåglar när jag växte upp. Utan det hade att göra med min, den här 30-årskrisen då skrivandet började och naturen kom till mig och fåglarna. Så fortsatte jag åka.